Vi filmar vi eller? Ja, men vi filmar också. Ja. Det är därför vi sitter med kamerorna. Mm. Mm. Vi gör det så här att vi kör igång och så får vi se vart den här sista dansen mm. tar oss. Ha. Jag tror att vi säger hjärtligt välkomna till Sparpoddens lyssnare, avsnitt 263. Med mig Alexander Gustafsson och... Jocke Bornhold Den evigt... Uh, unge. unge. Som de säger i Kina. Klär. Du ska till Kina. Ja. Där, äh, kallar de dig för den evigt unge i Kina? Jag vet inte. lustigt intro. Men äh, berätta lite för mig. Du, äh, för Jag vet inte så jättemycket. Du ska till Kina. Mm. Upptäcka. Vad är det där? Existerar det? Och äh, jag på riktigt? Ja. Jag har faktiskt aldrig varit i Kina, så det ska bli väldigt roligt. Mm. Jag åker dit på söndag. Jag, jag är borta åtta dagar och ska göra ett gäng företagsbesök. Och det är den mest intressanta, om jag själv får säga det, ja. Tencent. Ja, det är ju coolt förstås. Mm. Var... Tencent, det är ett sånt otroligt häftigt bolag. Det är ju... Sån jädra liksom, spridning de har. De har lite ägande överallt och det tycks ja. bara vara framgångsrika bolag de sätter händerna ja. på. Ja. Och har... det, är ett, det, är så, det är ett investmentbolag kanske man får säga. Ja, eh, det är väl enklaste förklaringen. Enklaste. Ja, men de äger ju massa saker. men... Det man känner igen mest kanske är WeChat, mm. eh, som är en eh, app som är extremt populär. Jag tror det 1,3 miljarder användare. Eller något sånt där. Ja, men typ Facebook-motsvarighet, fast i Kina? Ja, eller som, mer som... Eh, lite så, men kanske mer som Whatsapp. Fast man också har en betalfunktion. Eh, massa funktioner. Eh, men Whatsapp är ju bara Messenger. Ja. Facebook är ju någonstans mer än bara Messenger. De har ja. det, men sen har de lite andra men, profiluppdateringar. Grunden är nog chattfunktionen. Liksom. Den okay. är det bara svält och byggt på runt omkring där. Det. Men det är, det är superpopulär. Och bolaget Tencent värderas ju... Nu har det gått ner ganska kraftigt, tror jag. men jag tror ändå att det värderas någonstans kring 4 000 miljarder svenska kronor. Så att, Det är en jätte. Så det ska bli kul. Fantastiskt kul att besöka den. Eh, och Vi ska besöka massa bolag. Och Jag ska faktiskt bara ta rygg på East Capital. Mm. Och Det var ju så att eh, eh, Karin eh, Hirn var ju med i Sparpodden i somras. Ja. Och Då pratade vi om det. Så jag ska hänga på henne runt och besöka ett gäng bolag. Det ska bli jättekul. Ja, vi får väl se vad du tar med dig för intryck. Ja, ni får följa med. Jag tänkte, jag lägger väl ut grejer på lite på Twitter, men jag tänkte framför allt försöka lägga ut grejer på Instagram i alla fall. Ja, för är Det riktigt. är ett gäng bolag ni kommer besöka. Mm. Det är inte bara eh, Shendu vi... ligger i Tencent, eller hur säger man? Nej, det ligger i Tencent. Jag okay. vet inte om jag uttalar det, men eh, ja. vi besöker nog eh, tio bolag i alla fall under den här eh, resan och massa annat också. Så det ska bli, ska bli superspännande. Det är kul. Kanske få lite tips också, vart Kina är på väg. Ja. Det är väldigt intressant. om man får en förståelse för det. Det är ju så mm. enormt. Men Shenzhen är ju industrimeckat, som jag förstår det, i liksom mm. Kinaområdet. Det är där många av de här storbolagen är. Mm. Och börjar väl nu öppnas upp då för västvärlden. de har du gjort. Det är med A och B-aktier. Ja. Och Shenzhen har ju en, en börs som är stor, tillsammans med Shanghai i de kinesiska börserna. Eh, och det, det, det ska bli kul att bli lite mer insatt eh, och, och förstå lite vad, vad som är nyckeln till den där magiska framgången som ändå har varit där. Det är konstigt att man, så här, man har ju pratat om Kinas. Eh, att de reser sig mm. under en så lång tid. Har de rest sig än? Det är svårt att greppa det där. Mm. Det är ju en stor... Det är väl någonstans motorn i den globala ekonomin, men de är inte enkom de som styr den globala ekonomin. Nej, så är det ju långt ifrån förstås. Det känns som att västerlänningar ibland har kanske övervärderat Kinas förmåga för att man inte förstår det riktigt. Och Jag vet inte om man kommer att kunna förstå det, för det är ju något helt annat sätt än hur vi här i väst ser på ekonomi, ser på tillväxt, ser på det är ju en kommunistisk enpartistat ja. också, vilket gör det att styrningen är annorlunda och kanske mer direkt. Kulturen, bara generellt ja. sett, känns helt annorlunda. Mm. Ja, men det är superspännande och jag är ödmjuk inför att åtta dagar i Kina inte gör en till någon Kina-expert. Men det ska ändå bli kul att få komma dit, och skrapa lite på ytan, ja. träffa kinesiska bolag och, och få lite mer insikt i hur de tänker. Och så där. Skrapa lite på muren? Oh, skrapa lite på muren. Jag måste väl försöka ta mig till Kinesiska muren? Jag har en ja. dag i Peking. Eh, ja, ja, vi får se. Jag hoppas det. Ja. det blir jag postar länge. det på sociala medier om jag når, når muren. Ja. Det låter som en alldeles underbar resa. Skrapa, skrapa något och ta med sig hem från muren känns som en dålig, dålig ja. strategi. Då kanske vi inte får se dig mer. Nej. Så vi, äh, så här, du får uppdatera oss hur det går med det där framöver. Vi får absolut. följa dig på sociala medier. Det kan jag göra, absolut. Men på tal om sociala medier. <laughs> <Ja>. <laughs> du har varit ute och fäktats lite i ja, veckan. Ja, det har jag faktiskt. Det är kul att fäktas lite i sociala medier. Jag gillar ju det. Ja, men Hållbarhet. Mm. Det är ett sånt här ämne som ligger väldigt, väldigt top of mind just nu. Mm. Alla vill vi bry oss om det. Alla vill vi försöka göra någonting. Ja, inte alla, ska jag inte säga, men de flesta ja. vill göra någonting gott för miljön. Problemet är att det är väldigt svårt. Det är väldigt mm. komplext. Mm. Så Du har varit ute och fäktats lite med Nordea egentligen. Ja, just det. Med Sascha Belik heter han, va? Han är hållbarhetschef. Här. Hållbarhetschef på Nordea. På, Nordea. på Nordea Fonder kanske. Mm. Oavsett så. så här, till historien hör jag att Nordea är inte är ensamma om att försöka profilera sig mot hållbarhet. Får vi då begränsa det här ämnet till hållbarhet inom finansieringar eller finans? Ja. Investeringar. Mm. Man kan göra mycket för hållbarheter och för miljön, men det, det finns en pågående trend där man vill försöka skapa investeringsprodukter som mm. är hållbara, som ska ja. bidra till miljön. Mm. För någonstans så är det enorma pengar som ligger i pensionsstiftelser, i fondsparande ja. och de här då skulle man ju hypotetiskt kunna slå över till någonting som är mer miljövänligt, mer hållbart för moder natur. Absolut. Men det finns lite problem där och det var ah, där någonstans ja. ni landade. Jag, jag har ju stått lite på sidlinjen och ja. följt det här. Det är, egentligen, och, och det är ju inget som jag är emot att man gör det. Att man försöker förbättra miljön? Nej, ja, det var bra. Det är Fört. det ju inte. Och, alltså, check. No. och Jag tror definitivt på att man via kapitalet kan skapa förändring. Mm. Antingen att man eh, på den sidan där man finansierar saker eller på den sidan där man äger bolag och, och kan skapa förändring. Det tror jag stenhårt på, annars skulle inte jag inte sitta här. Nej. Men det handlade lite om en annons. Det handlar om att välja bort. Ja. Det är där någonstans ja. den här debatten... Det var ja. det vi bråkade lite om och det blev väldigt många. Jag blev ja. kallad både populist och pajas av diverse människor. Och det tar jag så gärna. Även om jag helst kanske föredrar ycklare så, så, så kan jag ta både populist och pajas. Eh, vad det handlar om är att Nordea kör ett budskap där de menar att om du som kund i Nordea mm. väljer att pensionsspara i deras fonder som är hållbara fonder. Alltså att de screenar bort bolag som de tycker är... I det här fallet handlar det om koldioxid, eh, CO2. Eh, och det menar man att man, eh, de sorterar ju bort då bolag som jobbar med fossila bränslen som kol, gas, mm. oljeproducenter. Och då menar de, om du gör det så betyder det att ditt footprint, som man ja. säger, eh, minskar eh, drastiskt. Då. Och då skulle du vara en, inte bara en bättre människa, utan du skulle också bidra till att rädda världen därför att du, du bidrar till ett minskat koldioxid utsläpp i atmosfären. och Det där tycker jag det är ju bullshit. Det, det finns ju ingenting som säger att det blir mindre koldioxid i luften för att du väljer att inte äga de bolagen. Det finns ingen, det finns ingen koppling där. Nej. De gör den kopplingen eh, ganska tydligt. och Man skriver om det här, och det är 27 gånger någonting och, eh, och Det blir nästan lite grann som så här att du behöver inte tänka på vad du äter eller om du flyger. Eller, det viktiga är att du styr ditt kapital till att inte äga de här bolagen. Och Jag tycker det är som någon slags gigantiskt självbedrägeri. bara. Det, det är fel. och jag tycker, det är, jag tycker inte det är rätt. Men som jag ser det så finns det två saker som du egentligen argumenterar för här. Ett är ju att visst, om du nu slår om till att bara äga mer miljövänliga aktier, så sänker du ditt koldioxidpåverkan. Men det sänker ja, ju inte det totala. Det vet jag inte om man gör heller, men Nej, jag, om man frider på det så kanske man kan få det till det. Här då. Det, det är det den någonstans låter. Ja. För det är så här, Äger du ett oljebolag så har du kanske ett högre koldioxidpåverkan än om du äger ett appbolag. Eh, enkelt förklarat. Eh, ja, det är det otroligt filosofiskt. Är det, exakt, det blir dels filosofiskt, för är det oljeproducenten eller, eller konsumenten som ska stå till svars för utsläppet och så vidare. Och en app ja. Ja, den ska ju drivas av el och det ska ju produceras. Och så det ska laddas, den där mobilen laddas, och det där kostar ju koldioxid. <hör> så man kan ju dra det till en väldigt lång spets. Men någonstans, det man inte får missa är ju att bara för att jag sänker mitt koldioxidutsläpp så betyder det inte att det totala sänks. Nej. Det är bara att jag flyttar. också I det mer finstilta eller den där rapporten man har gjort ja. att det behöver faktiskt inte betyda någonting. Men det är ju ingen som läser den. Liksom. Det är man ser bara så, graferna. Man ser grafen och reklambudskapet. Att, att, men men det Jag innan. skulle säga ena, att det är så här, bara för att du tar bort ditt så betyder inte att det sänker det totala. Nej. Det är ju en, en fälla man kan gå in i. Men den som är lite mer, och det jag tror att många fastnade, är ju den här med att du vill ju argumentera för att bara för att du inte äger, ja. att, att sålla bort hjälper inte ur ett Nej. miljöhänseende. Nej. Att du väljer att inte äga oetiska bolag eller icke miljövänliga kommer inte att hjälpa miljön. Nej. Uh, för att någon annan kommer att äga dem. Ja. Det är väl kort och gott egentligen. Just det. Det är en sekundärmarknad ja. uh, vi pratar om. Börsen är ju en sekundärmarknad. Det betyder att på börsen påverkar du inte bolagens finansiering uh, direkt. Utan det är om, om jag äger aktier i Lundin Petroleum eller du, det spelar ingen roll för Lundin Petroleum. Nej. Och inget som de lägger någon större vikt vid heller på det sättet. Ja, men det vet vi. Men, jag, jag är lite kluven i det här. Jag, jag köper ju det du säger också. Att någon kommer alltid... Moral och etik, det är ju en skala. Så om jag nu då ligger väldigt långt ut och vill vara väldigt miljömedveten i mina val. Mm. Så finns det ju någon som inte är lika långt ut och mm. kan då tänka sig att äga en aktie. Ja. Även om den är lite mer ohållbar. Ja. Så att, bara för att jag frånsäger mig, så betyder det inte att alla kommer att frånsäga ägandet. Nej. För Det är det man någonstans hoppas på att den där utopin ska uppstå. Jag vet. Men, men, men det kommer ju aldrig att göra, för börsen dels är ju effektiv. Kan vi då konstatera bara att den där uträkningen, då, exakt hur mycket, den, den är, liksom, tycker jag, då bara skräp. Egentligen. Men om man då tänker ett steg till. Men spelar det ingen roll då? spelar det ingen roll om vi alla valde att inte investera i de här bolagen? Då skulle det väl ändå spela en roll om priset på aktien går ner? Eh, kommer de inte få svårare att få finansiering? och så vidare. Ja, men så är det ju. Det, det är det ju liksom. Om, om, ingen, om ingen tar till vapen och krigar, så finns det inga krig i världen. Så är Det Och då, så skulle, det skulle funka likadant här. Men problemet är att det finns oändligt mycket kapital. Och, och det finns, inte oändligt, men det finns väldigt, väldigt väldigt, mycket. Men väldigt, väldigt ja. mycket. Och Det innebär att det är väl, om man tror på den strategin, att man ska gå så att om vi alla väljer att inte investera och få till förändring och få till de här bolagen att förändra sig, då, då är det någonting som tar väldigt, väldigt lång tid. Mm. Jag har inte sett att det har lyckats. Det är inte svårt. Det kan ju ta vara extrem extremfall som tobaksindustrin eller kärnvapenindustrin. Eller, eh, fracking i USA. Det är inte svårt att hitta pengar till de mest... Obskyra. Ja, så och är det. så, att, så att, att, att få till den typen av förändring är en god tanke. Mm. och Jag köper verkligen att man kanske inte själv vill äga de aktierna. Det är ju helt okej, okay. ur ett och Det är ju också viktigt. Men jag tror att det ska få en påverkan, och framförallt den påverkan som Nordea säger att det får, den kopplingen finns inte. Det går inte att ens i en utopi se den kopplingen som de gör där. Mm. Eh, och Sen friskriver de sig också från det i texten. Och, och det tycker jag... Eh, den här frågan är för allvarlig för att man ska tramsa bort det. Det är liksom någonstans vad jag vill säga. Ja, för det, det större påverkan på miljön, för en förbättring, det sker ju i påverkansarbetet. Absolut, och det finns flera saker ja. som påverkar där. Och, och Det påverkar ju bolagen också. Ja, det är efterfrågan på deras produkter. Där kan man ju definitivt skapa någonting. Mm. Du kan definitivt skapa i form av eh, regleringar och lagar. Där kan du göra någonting. Som Den politiska makten är stor. Där går det definitivt att göra något om det finns en vilja. Sen går det ju att skapa ja, incitament via finansiering. Eh, att du kanske väljer att investera i gröna obligationsfonder, till exempel, som, som kan ge, eller i grön teknologi, eller vad det kan vara. Det skapar ju skillnad. Eh, så går det primärmarknaden? I primärmarknaden. Sen kan du ju också som ägare påverka. Och Där tycker jag att när man screenar bort bolag så här, så finns det en ganska stor risk att man gör det för att slippa ta ansvar också. Att du inte behöver agera. Och Många av de här stora pensionsstiftelserna och fondbolagen är inte vana kanske att aktivt driva sådana frågor. Och Då är det lättare att bara säga att ja, men vi har några fonder här där vi tar ett aktivt ansvar genom att inte investera. Jag hade mycket hellre sett att man gjorde tvärtom, att man skapar fonder som kunde gå in kanske likt Cevian, som är en aktivistfond på aktiesidan. De går in ur ett rent avkastningsperspektiv. Men modellen skulle man kunna flytta till att jobba på en grön aktivistfond som går in, tar en corner i Volvo eller ABB eller vad du vill och driver på, på eh, gröna frågor. Mm. Och Om man hade en sån spelare som verkligen kunde göra det och driva på de frågorna så fanns det också en möjlighet för alla andra aktörer som är storägare på börsen att rösta med dem. Det är inte så aktivt. Då behöver man inte själv agera så mycket som storägare. Utan då kan man bara rösta på den spelaren. Där finns det möjlighet att påverka. Det går att hitta vägar att använda det stora kapitalet att få till en grön förändring. om man vill. Men ja. jag tror inte den ligger i att vi screenar bort bolag och säger att du gör en god gärning för miljön. Nej. Och absolut. Det jag tänker på, som gör det här så komplext, är ju att... För att vara en aktiv ägare, gå in och eh, försöka förändra bolagen. Det är det vi egentligen säger. Eh, ja. Hellre det än att bara välja bort. Ja. Problemet är ju att en del av de gröna frågorna, om vi får klassificera dem så, är ju inte alltid de mest lönsamma. Ut ett oljebolag då, så är det ju att slå av oljeverksamheten, mm. kort och gott, enkelt förklarat. Nu, nu är det en generalisering, men det är ju liksom där någonstans Nej, men det samtidigt ligger. Samtidigt kan man säga att oljebolag... Eh... ser är ju bra för att de tjänar pengar. Absolut, men, då, men många hävdar ju att det finns pengar att tjäna på att vara eh, hållbar. Och Jag tror också det gör det, och framförallt kanske långsiktigt. Att, att styra om ett oljebolag är ju sannolikt ingen bra idé att vara på lång sikt. Eh, ur ett investeringsperspektiv. Eh, om man nu... Det beror på hur man ser långsikt. 200 år? Nej, förmodligen inte. Då har vi någon effektiv elförbrukning överallt. Nej, men Då kanske man ska styra mm. om liksom mot att investera i andra delar också? Att ja. använda eh, det här oljebolagets pengar till... Och De har säkert mycket kunskap som går att använda till annat också. Eh, man kanske inte bara behöver investera i nya oljehål ute i, i Nordsjön. Jag vet inte. Nej. Eh, men, men det är liksom... Det är i alla fall en ärlig sätt att säga att man försöker göra någonting. Än att säga att man screenar bort och därmed skulle rädda världen. Det, det, det funkar inte så. Det är varit otroligt intressant att ha med någon som faktiskt har jobbat med det här påverkansarbetet. Mm. och Om det faktiskt då finns exempel på här har vi slagit om. Här har vi gjort den ja. resan. Från att vara i bolaget väldigt ohållbara till att faktiskt ändra vår påverkan eh, och resultat på miljön. Vi hade ju... Vi, hade ju, eh, Ian Lundin, vi intervjuade Ian på Nordnet Live och mm. tog upp den här frågan. Han säger ja, jag, så länge jag får betalt så pumpar jag på olja. Liksom. Det är inte svårare än så. Eh, och, och det är, någonstans hedrar det honom lite grann, att han är så ärlig och öppen med hur han känner. Ja, för vems fel är det? Är det hans fel? Ja, att, ja jo, visst, Han skulle kunna dra pluggen, men då kommer någon annan ja. och pumpar den här oljan. Samtidigt det lyfter de inte fram så mycket, men till exempel Lundin Petroleum, då, om vi tar dem nu, därför mm. att det är ett svenskt bolag som ofta får mycket skit, så är det ju så att ja, de gör ganska mycket för att ha en produktion som är CO2... Eh, eh, Neutral eller ja, negativ? Ja, ja, precis. Att man liksom försöker att jobba med hur man bränner olja ute på fälten och så vidare. De, de, även om de själva inte pratar så mycket om det, så gör de ju faktiskt det. Så det, det, det innebär ju att de inte jobbar med det. Men, men det är en eh, svår fråga som jag tycker att den är för viktig för att tramsa bort. Jag. Och förenkla det så mycket så att det blir mm. felaktigt. För Det är det som någonstans är andemeningen här. <hör> att många... Ja, men det är naturligt att när det är ett så efterfrågat område att man också vill försöka skapa produkter. Både konsumentprodukter, men också finansiella produkter. Ja. Men man behöver vara vaksam som användare, som investerare i de här produkterna och ifrågasätta vad jag faktiskt får. Och sen... Ja, så har Vi respekt för att det är en sån stor fråga. Vi behöver förmodligen mer lagstiftning för att få igenom de absolut stora. Nu finns det ju stora lagstiftningar ja. för miljöförbättring, men eh, det är väl där vi behövs, behövs mer för att få den sanna makten. Jag läste var en intervju eh, med vad han? Henrik Svanberg, den var gamla Eriksson. Eh, Just det. Ordförande nu i BP. Han pratar ju om det. Men han pratar ibland om det är en ordförande fortfarande. Han, ordförande ja. fortfarande ja. han kliver av nu. Ja. Så är det. Och, eh, nej, men det handlar just om det ja, men världen... Man räknar med att om det var de tio 10 eller 20 åren så kommer världen behöva, kommer världen öka sin energiförbrukning med 50 procent. Eh, det är inget som ser ut att stoppa det. Liksom. Och då ska vi, eh, det, det, är, det är stora frågor. Ja, för vi är så beroende av oljan. Ja. Vi har inte elförsörjning i den utsträckningen. Där pratar man ju om att man försöker styra om till gas, då, till exempel. från kol mm. till gas. Eh, och Jag vet inte om det är pest eller kolera. Det är jättestora frågor och, och de är viktiga. Och jag, jag, jag känner verkligen, vill man inte investera i sådana här bolag så är ju den typ av fonder bra. Liksom, att, ja, men jag tycker det är en samhällsfråga. Liksom. Ja. Men jag tror, som förvaltare av den typen av fonder ska man nog vara försiktig med att utlova något resultat av det. Mm. Tycker jag. Ja, men det är Bra, bra medskick. Ja. Det, är någonstans en, det är en viktig fråga för det är så brinnande eh, allvarlig. Mm. Vi får konsekvenser på planeten. Men det känns som att hela befolkningen på den här planeten famlar lite och vet inte riktigt vad svaret är. Mm. Eh, och jag, vi vet inte det heller, men Nej. vi vet att man behöver ifrågasätta givna sanningar och framförallt... Eh, försäljningsknep. Men jag undrar, Tänk sedan 50 år i tiden. Fram. Då har vi kanske löst det här, mm. om vi nu förutsätter att jorden finns, då. att vi har löst det. Men det, ja. det är jag nog ganska övertygad om att vi har. Mm. Se tillbaka hur mycket vi fumlade. Mm. Det, det kommer vara intressant. Absolut. Som cigaretter, tänker jag, för 50 år sedan. Mm. Det var lite oklart om det där var bra eller inte bra. Ja. Man var nog ganska övertygad om att det var negativt. Idag så fattar vi det. Att röka... Det enormt mycket cigaretter i världen. Likväl säljs det fortfarande. Så det är problem. Problem tar lång tid att lösa. De är stora. Mm. Globala. Ja. Men, vi... <laughs> men vi löser dem inte här. <laughs> Eller så gör vi det. Eller så är det nu vi kliver upp. Sparpodden tar lead ja. på miljöfrågan. Ja, Nej, men det är en viktig Nej. fråga som jag själv tycker är superviktig. Eh, och ja. Det finns många åsikter om. Men det finns de som inte ens tror att det är... En Trump att, ja, som ja, de... tweetar i Caps lock, Clean Coal. Ja, precis. Det, är väldigt, Och det, är liksom, ja. det får man också ha respekt för. att ja, det är, Man tycker olika. Jag känner bara att... Jag har jobbat med sannolikhet i hela mitt liv. Jag känner bara att sannolikheten att vi själva påverkar klimatet, ja, den är så pass hög att jag inte vill spela emot det. Liksom. Det, det, det är min slutsats. Vad vill du ha sagt med det då? Att vi bör fortsätta? Vi, vi ja. måste göra någonting åt det. Eller? Ja, just det. Ja, det är bra. Det är en fråga vi förmodligen kommer att behöva återkomma till. Men ja. äh, eftersöker av er lyssnare om ni vet bra exempel på sådana här faktiskt förändringsarbeten och äh, fina historier där det faktiskt har skett en påverkan som man kan bevisa. Ja, det, det finns, det. Det finns äh, absolut. Det. Ja, men man vill försöka lyfta de, ja. de bra exemplen. Inte bara, man måste också ifrågasätta, men vi måste få in mer bra. Mm. Så vi har en vägledning, för att det är Komplext att navigera sig i den här frågan. Absolut. Men uh, mer om det framöver, kort och gott. Mm. Men Joakim, uh, det här är Sparpodden avsnitt 263. Ja. Och uh, det är ju med en uh, sorg i rösten som uh, jag behöver ju säga att det här är ju den sista du gör. Nu är det slut. Ja. 160 poddar. Det är galet. Ja, det är galet faktiskt. Kul! Men, men på riktigt, så här, du, du kommer ju gå vidare. det har vi mm. annonserat tidigare, att ja. Du lämnar Nordnet. Yes. Och det här blir sista sparpodden i form ja. av Nordnets sparekonom. Jag hoppas jag får komma tillbaka som gäst. någon gång, för Det har varit eh, fantastiskt kul. Och Det är en stor del av vårt liv, någonstans de här eh, åren eh, man jobbar här. Det är för att podden tar ganska mycket tid mm. engagemang, och engagemang att ni har gillat det, alla som lyssnar. och jag är jätteglad att så många valt att lyssna på oss äh, vecka ut och vecka in. Äh, trots äh, äh, flummigheten. <laughs> Men det är det, det, det som jättekul. gör det mänskligt. Jag har älskat verkligen att podda. Och, och det, det är, jag kommer sakna det. och Jag vet att lyssnarna kommer sakna dig också. Du har gjort ett bra jobb. Du har gjort Tack. ett sjukt bra jobb <laughs> på Nordnet i sin helhet. Ja, det, det tycker ska du veta. jag. Jag är stolt. Jag är glad över det. Jag har gjort en, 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 det, har en, det har varit en fantastisk match mellan mig och Nordnet. Det, ja. det visste vi nog inte innan, och trodde nog inte heller. Men, men det passade verkligen perfekt. Match, match menar match. du? Inte match. Nej, match. <laughs> match made in heaven. Mm, en det är men eh, om, om vi ska låta oss blicka tillbaka lite då. Ja. Eh, 160 avsnitt, det är typ ja. exakt. Jag har inte räknat. Ja. Men, eh, jag tror det är det också. För det var kring avsnitt 100 mm. som du klev på. Ja. Eh, vad, vad minns du mest? Eh, när jag klev på minns jag bara paniken. Ja. <laughs> Faktiskt. Va? Helvete. Va? Vad är det här? Vad är det här? Hur ska vi dra det här framåt? Eh... Alla pratade om Günther hela tiden, och så ska man försöka göra det här till någonting eget. Vem var det? Är det någon tysk kille? Så. Ja, <laughs> Nej, men det, det visste jag ju förstås. Men, men, men annars är det ju bara det är glädje man kommer ihåg. Men framförallt är det ju alla gäster. Ja. Vi har haft väldigt många bra gäster. Ja. De första, det blir nästan exakt 70 det avsnitten tror De första 80 gjorde du tillsammans med Peter Benson. Ja. Han är också ett, en välbekant röst i den här poddstudion. Uh, och sen nu de senaste 80 ungefär har du gjort tillsammans med mig. Mm. Vi har haft otroligt många bra gäster. Ja. Och många ja. härliga samtal. Ja. Det, det är tråkiga jag tycker med podd, jag tycker det är ett jätte, jättebra medium. Uh, det är kul sätt att förmedla kunskap och inspiration mm. på möten. Det som är lite synd är att de försvinner. Så de är väldigt så här, man lyssnar på det varje vecka. Ja. Så vi har ett helt bibliotek av 262 avsnitt. Mm. Som är... Inte alla briljanta, det ska gudarna veta. Men, <laughs> men, men många det finns av en, av en hel del guldkorn. Cool. Det gör ju det. Det, gör det. det är lite svårt att, att bevara det ja. på ett snyggt sätt. Det är kul. Ja, det är, men det är klart, samtidigt får man en väldigt speciell känsla när man jobbar med som Peter Benson och med dig. Mm. Patrick som vi har ute som eh, alltså, gör, allt här är gör allt det här möjligt. <laughs> eh, det, det är en väldigt eh, rolig liten grupptillhörighet som man får, som är väldigt härlig. Men Det har varit många fina gäster också. Jag tycker Onkel Tom var en väldigt rolig eh, när han kom på besök. Eh, eh, det här var för många avsnitt ja. sen, och berättade om livet som fri då. Ja. Ja. Det var ganska provocerande vet jag att vi diskuterade. Jag var inte med i det här avsnittet. Just det, det, var, det, var, det, var, det blev lite provoka provokativt. <laughs> men det var väldigt kul. Han var väldigt rolig. Han var rak och öppen. Och, mm. eh, Tänkte lite annorlunda. tänk lite annorlunda. Eh, det tyckte jag var... Det, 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 jag själv varför. minns ju med Sean George ganska tydligt. Sean George har vi har haft är två med honom, öppna. men ja, den första var väldigt speciell. Också en väldigt karaktär. Ja, det var det. Det var det. det tycker jag, den är värd att lyssna på, Sean George-avsnittet. Jag vet ja. inte vilket det är, men värt oh, att googla på. faktiskt. Förra sommaren vet jag i alla fall att det var någonstans. Mm. Jag gör som så här att alla de här vi uh, minns tillbaka nu, jag kan lägga in ja. lite länkar ja. efter avsnittet i blogginlägget som tillhör. Ja. Uh, men vad har varit största bekymret, eller sn största snesteget? Minns du några sådana? Ja, men det är ju många som helst <laughs> uh, som man har gjort. Uh. Teknikstrul har det ju varit. Det har varit mycket, mycket teknikstrul. Snedsteg. Men det har blivit bättre, på jag säga. Den ständiga bristen på mikrofonteknik. Nu har äntligen, ja. de senaste fem avsnitten, har vi ett headset ja, faktiskt. för Jocke. Det tog 155 avsnitt. Ja. Till det där. Men också all stress som är att få ut en sak varje onsdag. Vi verkligen... Det här är ju sjukt, men sen 2013, när Sparpodden startades, det är ju liksom varje onsdag som gäller. Eh, oavsett om det är helgdagar eller eh, nyårsafton. Ja, nu är onsdag eller... alltid en vardag oftast. Ja, eller en röd dag. Det kan vara röd dag. Ja, så men, har vi alltid liksom skickat ut den. Och, eh, men jag tycker det, det, det har liksom varit ett löfte att man ska göra det, ja. och det. Det har inte alltid varit så lätt att få till, men eh, vi har gjort det i alla fall. Jag tycker det är kul. Jag är lite stolt över det att vi, vi har fixat det. Jo, det är jag också. och Det är väl, verkligen kul att se att den har kunnat leva vidare, för det har varit många olika konstellationer. Mm. Men eh, sparpodden-andan och grunden be, liksom består. Och och det kommer den göra. Exakt. Det ska ju det, sägas också. Utan, den den slutar utan inte här. Nej, absolut inte. Det, det spekuleras ju om att det är nu den faktiskt reser ja. sig. <laughs> Ur askan. Som en fågel Fenix <laughs> ja. eh, till fornstora glans. Ja, och äntligen liksom få lite ordning på torpet. Och... Struktur. Ja, struktur. Nej, det kommer ju fortsätta. Och Vi vill ju ha med dig framöver. Du har... någon gång. Ja, det, det hoppas vi verkligen ja. att du gör. Men det är... det är häftigt någonstans att göra den här resan. Inte bara podden, men på Nordnet. Mm. De här tre åren nu som det har blivit, lite mer. Mm. Uh, liksom hur du har utvecklats också. Jag har ju sett dig under den här tiden. Det har varit väldigt ja. kul att följa. Man kan alltid utvecklas. Ja. Så är det. Så är det. Och nu är det dags för dig att ta nästa kliv oh. Utvecklats. Ja. utvecklas. Man får inte bli fat and lazy. Man får inte bli fat and lazy. Det är viktigt. Det är viktigt. <laughs> ja, det är ett bra livsmotto. Ja. Jag tror att det är det vi vill skicka med lyssnarna. Absolut. Som uh, One Last Jocke Bornold Sparpodd. For The Road. One Last For The Road. Yes. Du, uh, Joakim. Det, det har blir varit... inte roligare än så här Nej, Nej. det har varit en ära. Ja, detsamma. Att få podda tillsammans med dig. Ja. Oh. Men uh, now we must part. Så är det. Alla goda historier De har ett slut. Absolut. Absolut Men, Men inte Sparpodden. Den Nej, rullar vidare. Den, rullar vidare. den tar inte slut. Nej, den tar aldrig slut. Uh, och För er lyssnare, då så redan nästa vecka, givetvis, onsdag som vanligt, kommer det att komma ett nytt avsnitt. Jag har med mig en gäst. Oh. Ja kommer... Är den hemlig? Nej, det är den inte. Nej. Uh, det, vi kommer att ha det fantastiska ämnet investmentbolag. Slick. Ligger mig varmt om hjärtat. Uh, och Sen så har jag med Marcus som har skrivit en bok alldeles nyutkommen om ah, just vad kul. Investmentbolag. Läs boken. Jag är citerad. Du är citerad i den här boken? Ja, jag är citerad Så du, du liksom <laughs> nästlade in <laughs> ja. redan innan du <laughs> ja, <jag> slutat? <laughs> Fantastiskt. Ja. Så att ni är in for a treat nästa vecka och det här kommer att fortsätta. Kul. Tack så mycket alla som har lyssnat. Stort, stort, stort tack! Tack till dig Jocke!